Kan jag ställa i hörnet? Jo. The Masons are finished! Oh. Nice. Gå in i mitten. Tryck P så du ser det inte. Du står inte i mitten. Varför är det så spannat utan vapen? Nej, det har jag inte alls. Rebellion ends now. Okay. Jag går för att bli mest tira när man är här. Flygplan. One of us. Nu är mitt kropp i den längre. Och jag kan inte flytta på mig. Wait. Va? Wait. Jag kan inte flytta på mig. Den är så bättre. Ja.